60 supply med 2-2 uppgraderingar och Colossus support. Det gör det väldigt, väldigt svårt. Och där är nedräkningen klar och vi är inne i den tredje matchen. Här på den gamla godingen Cloud Kingdom uppe till höger som lila Zerg-spelare. Det är Prophetess Cytoplasm. Och jag tar väl äran och presenterar min Protoss-broder Bishu som spanar återigen som gul Protoss och nere i vänstra hörnet. Jag blir ju lite delad när jag kommenterar så här matcher förstås. Jag spelar ju Protoss själv. Bishu, vi spelar i lag i Belans lag redan i Brood War. Så det, nära relation till honom, men samtidigt Cytoplasm är ju min lagkompis i Team Property. Så det blir lite så här, vart ligger ens egen, vem är det man vill heja på egentligen? Jag måste väl säga Cytoplasm, och speciellt nu när han ligger under med två kartor också. Jag vill hoppas att han kan åstadkomma någonting som vänder den här matchserien och gör det lite mer spännande. För just nu så ser det väldigt, väldigt övertygande ut för Bishus sida. Ja, det känns som att Bishus mechanics, spelförståelse och så vidare nästan ligger på en liten nivå över Cytoplasm. För de här två matcherna har ändå sett ut som att Bishus har dominerat ganska så hårt här. Men vi får se vad Cytoplasm kommer att gå för strategi på den här kartan. I den första kartan gick han för en aggressiv öppning och förlorade matchen mycket på grund av att han låg så pass mycket efter öppningen. I andra matchen gick han för en mer ekonomisk makroorienterad öppning, men höll inte. Även om man låg hyfsat till efter öppningen, så vad kommer han gå för i den här matchen och med speciellt tack på att det är Cloud Kingdom? Jag vet inte, kanske försöka ta en lite snabbare tredje och mer spela på en makroorienterad stil. Men det man måste komma ihåg också är att Cytoplasm faktiskt har varit borta från scenen ända sedan i höstas. Kom tillbaka bara för några veckor sedan, gick med Team Property för han har en väldigt bra lägstanivå även när han har varit inaktiv, som vi också ser då med tanke på att han har kvalat hit bland annat. Men Bishu har ju spelat under hela den här tiden och är ju väldigt stabil överlag som spelare. Så ja, väldigt svårt att säga faktiskt om Cytoplasm kan åstadkomma någonting som faktiskt kommer kunna vända den här matchserien. Det ser ut som båda spelarna går för samma öppningar som i förra matchen. Bishu med den här karaktäristiska två gas med två probes på varje, sen en snabb cybernetics core med två pylons bredvid varandra in i mainbasen. Medan Cytoplasm går för ett snabbt hatchery, sen en spawning pool uppföljt av en extractor. Så jag väntar mig inget annat än att Cytoplasm kommer mina 100 gas för surging speed och sen dra av de här dronesen från gas. Och jag hoppas att den går för en lite tidigare tredje bas, för det känns som att det är det som har saknats lite. Dock är det kanske inte allt för fördelaktigt på just den här kartan i och med att den är ganska så liten. Ja, svårt att säga faktiskt, för du har ju samtidigt ganska bra chokepoint vid en tredje och försvara med så länge du är beredd på de attacker som kommer. Men vi har inte riktigt sett den här kartan spelas i Heart of the Swarm egentligen. Vi såg den mycket i Wings of Liberty, men ja, alla andra turneringar har ju mer eller mindre lagt ner den här kartan helt och hållet. Så jag är faktiskt lite förvånad att ingen av spelarna la ett veto på just den här kartan med tanke på att den inte spelas i några andra sammanhang. Jo, precis. Och får se att jag har alldeles fel här. Cytoplasm påbörjar surging speed men har tre drones kvar på sin gas. Han fortsätter att mina och jag tolkar nog det här som att han vill gå för något aggressivt. Han vill gå för kanske banelings eller roaches. Kanske till och med en snabb lair. Vad tror du? Vi har ju sett att han gillar att gå för upgrades på melee unit. Så kan hända att han lägger ner ett par evo chambers här och bara går för plus 1-1 på sina surgings. Får vänta och se. Kan också vara en relativt tidig lair. Och hoppas på att kanske gå från lair-orienterat som en spire. Där har han 100 gas och en mycket riktigt det blir en lär, så ja, kanske kommer gå för mutas. Vi får se om han lägger ner de tre extra gaserna inom loppet här om 30 sekunder ungefär. Lär så påbörjas 5-0-5 in i matchen, alltså väldigt tidigt för att vara med inför mest standard metagame i den här matchupen. Vi har två gates nere för Bishu samtidigt som han har även har en Twilight Council, men det ligger i mainbasen och det här får mig ut, det här kombinerat med den höga gascounten som Bishu har, får mig tro att jag tänkte precis säga att jag tror han kommer att lägga ner en Dark Shrine med tanke på hur mycket gas han har, men där kommer blinken och det ser ut som Bishu går för samma bild som förra matchen, men Cytoplasm går för en väldigt snabb lair, lägger där ner gas nummer 2, 3 och 4, så tror jag att det kommer bli väldigt snabb mutas. Ja, han lutar lite mot det. Vi får vänta och se helt enkelt. Kan ju hitta på något galet som typ tidiga swarmholes också, men jag tvivlar faktiskt på det. Och det är intressant att Bishu väljer att gå för samma strategi igen. Det är ju uppenbarligen någonting han har övat på, annars hade han inte haft det här förtroende för bilden. Men måste ju vara lite mer försiktig så att inte råkar ut för samma sak som på Worldwind. Där han förlorar starts utan egentligen åstadkomma någonting. Annat än att fördröja den tredje lite. Men i det stora hela så kan du inte kasta bort den mängden stalkers så tidigt i matchen. Och komma tillbaka. Nu hade han faktiskt lite tur där till slut. Men överlag, det skulle bli intressant att se vad han
har för planer med dessa Blinkstalkers. Ja, en väldigt snabb Hyrulisk där nere för Cytoplasma. Det ser ut som Bishop kommer scouta den. Nej, det gör han inte. Hans hallucinerade Phoenix åker in i mainbasen, så han kommer inte se den här Hyrulisk den. Och det tror jag är väldigt viktigt för Cytoplasm. Han har upp 43 probes, 43 drones, så jag tror att nästa runda här kommer avgöra väldigt mycket. Och han väljer gå för Hydras och Hyrulisk speed, så det, jag tror han kommer vilja gå väldigt aggressivt för två bas här. Men tror du att han kommer pusha med Hydras med speed bara, eller kommer han vänta på Hydra range också? Han kommer nog börja röra sig ut på kartan bara med speed och sen kanske uppgradera range under tiden. Väldigt intressant faktiskt. Jag har inte sett den här stilen gå för så snabba hydralisker. Vicious scoutade ju gaserna men har ju inte scoutat om det är en Spire eller något dylikt. Men vi ser ingen Stargate gå ner, så tror i alla fall inte att det är en Spire från Cytoplasms sida. Nu ska vi se här. Den här Mothership-coren gör ju att ger ju Bishop möjlighet att se upp på high grounden in i Cytoplasms main. Så han kan ju faktiskt blinka in och försöka göra lite skada på det sättet. Mm, det ser man får se någon sån här jobbig harass från Bishop, men det tror jag är mycket möjligt. Men Cytoplasm bygger väldigt mycket units, både Lynx och Hydras. Har stannat på 43 drones, bygger inga fler, men han rör sig faktiskt ut på kartan samtidigt som Bishop rör sig inåt. Så jag tror faktiskt att Cytoplasm kan komma att ta ganska så mycket skada de här Blinkstakerna i och med att hans Hydras och Lynx är på väg ut på kartan. Ja, där kom blinken in. Och intressant nog så väljer Cytoplasm att gå för en counterattack, så vi kanske får se en pace trade situation här. Drar redan bort bronsen snabbt där, reaktionsförmåga samtidigt. Skickar enheter mot Vicious Natural. Warpar in några centers dock, så kommer kunna köpa lite tid med force field samtidigt som man enkelt sniper Larry med Cytoplasm main. Massa Blinkstalkers här, de är så mobila och gör även väldigt mycket skada. Jag tror att Cytoplasm skulle göra väldigt klokt i att försöka snipa den här Mothership Core, men här drar Cytoplasm massor av drones och där kommer recallen ifrån Bishop. Så ja, Bishop ville, Bishop tyckte han gjorde tillräckligt mycket skada med att ta ut Laren där, valde att retirera och istället rädda sin naturliga expansion. Cytoplasm tar ner en gate, kanske kan få en andra där, men Bishop stalkers här, så jag tror att jag tror faktiskt att Bishop är väldigt nöjd med den där traden. Absolut, och det är den här typen av strategier som är så roligt att se också, som Mothership-coren öppnar upp för att göra. Gå in, snipa det viktiga, till exempel Laren i det här fallet, och sen tog en hel del drones också. Och när då Hydras äntligen hade bytt ner den här wall-linen, så recallade han hem och var mer än säker mot den här aggressionen från Cytoplasm. Så ja, Bishop är i en riktigt bra position just nu. Lägger till 4 gateways och Colossus-deck bakom det här, så han vet exakt vad han behöver göra för att enkelt kontrollera resten av den här matchen. Väldigt fin blinkmikro här från Bishop också. Tar nästan ingen skada på sina stalkers. Har sina två senders också och går faktiskt upp på 6 gates samtidigt som går för en robotics facility med robotics bay. Så jag tror att vi kommer få se en stor, stark 2-bas Colossus gateway push från Bishop, och det tror jag är ett väldigt bra val emot Cytoplasm som kommer att, faktiskt sitter på en enbas ekonomi nu under en lång tid. Jo, precis som du nämner, att Bishop känner ju ingen press att ta en tredje bas, så varför ska han behöva? Han är ju effektiv på 2 baser mot en nu under ett tag till, och vi ser Hatchet är bara ungefär 75% klart. Så väljer då och producerar en stor mängd gateway units också med Colossus support som verkligen hjälper till mot hydraliskerna. Så ja, Bishop kontrollerar den här matchen väldigt smart efter det tidiga övertaget han fick. Cytoplasm tar ner stenarna här, men Bishop väljer att inte sämre utan gå för en counterattack. Har 6 cellots som man kommer vilja skicka in vid Cytoplasm med full expansion och kanske försöka ta ut en queen eller lite drones. Cytoplasm går in, men snygga force fields av Bishop och även snygg blink mikro, så ja, jag tror inte att Cytoplasm kommer att bryta igenom där. Dock har han en hel del sågnings på vägar, men 6 gates är helt enkelt för mycket för Bishop. Den första kolossen ute också. Är det någonting som är bra mot Lynx och Hydra, så är det Colossus. Och jag skulle säga att Bishop ligger i en väldigt bra position. Samtidigt 6 cellots vid Cytoplasms naturliga expansion. Försök att när hatchet, om det här hatchet går ner, så gör nog även Cytoplasms chanser i turneringen där. Ja, tyvärr så Cytoplasm och inte övertygat i den här matchserien. Jag vet att han är en bra spelare och ja, jag tror inte han har spelat på sin högsta nivå, det han har visat här idag. För Bishop kommer kunna plocka ner en hatchet. Ja, borde väl kunna det. 100 HP, Cellots faller. Yeah. Oj, 3 HP, 1 oh. Hatchet går ner, som sagt. Det blir lite sista spiken i kistan här för Cytoplasm, som återigen är på en bas mot Bishops 2. Samtidigt som vi ser att han tänker ta en tredje. Så som sagt, tidigt övertag med den där trade-situationen då han förlorar ingenting och tog ut Cytos lär och sen bara smart spelat för att kontrollera resten av matchen. Om Bishop mikra perfekt tror att den här kolossen ensam skulle kunna ta ut med Lynx och Hydralisken. Men han har massa stalkers, cellots och immortals med sig och drones har kommit ut från Cytoplasm, men det är inte tillräckligt. Den kolossus med range på high grounden. Vi har så pass mycket skada, vi har massor av stalkers, så där kommer GG för Cytoplasm. Grattis till Bishop som